Jag filmar det. Jag håller på att göra en kladdkaka, men hon är borta med Oliver. Ja, och köpte en grej. Hon är snål, för vi får ingen grej. Hon är inte snål. Okej, ska vi hålla oss till ämnet? Okej. Välkomna hit till Vinterpite. Jag har fått tag i hjälp här idag av mina små brorsdöttrar. Det här är Alva. Hej, hej. Och bak i kameran så har vi Tilde. Där är farfar. Hej, jag är bäst. Ingen protest. Okej. Hej, jag är bäst. Ingen protest. Ni är bra. Ni är bra båda två. Okej. Jag hade ingen selfie-pinne, så därför så har jag nu tagit hjälp av min kameraman och producent. Alltså Alva här ska hjälpa mig lite grann om vad vi ska göra. Jag är en kamerakvinna, hallå. Förlåt. Jag är ingen man. Det är sant. Jag sa ju det innan, men nu. Okej, kamerakvinnan och producenten. Vad ska vi göra idag, Alva? Vi ska tända upp en ljusbil där ute. Och när den är på så, ja, så här ser det ut. Och när den är på, då är motorn man på. Och när den är av, då är motorn man av. Precis. Mm. Det är alltså då så att vi har en liten fjärrströmbrytare här. Mm. Med en liten fjärrkontroll, 433 MHz. Mm. När man slår av den, det sitter den här i lampan också. Det är en sån enkel, liksom. Man trycker av, så slår lampan av. Om man trycker på, så slår den på. Mm. Så det ser, så ni, det ser ni där borta, den där lampan. Så alltså, kamerakvinnan ska helst inte prata så mycket. Jag vet. Så, ska vi ta om? Nej. Okej, vi fortsätter. Sen vi klipper, det blir bra. På samma sätt så sitter en sån här på utsidan här där farmor och farfar har sin parkering. Där har de sin... Hej, hej! Sitt still. På samma sätt så sitter en sån här ute på parkeringen här där farmor och farfar har sin bil. Och det är en sån här gammal dum motorvärmare, helt osmart med en vanlig sån säkring. Så för att det ska bli lite lättare för dem så att de slipper gå ut och plugga in sladden varje gång de ska ha bilen eller innan de ska ha bilen. Så är det lättare att bara ha en fjärrströmbrytare och så kan de från balkongen slå av på den. När de vet att de ska åka iväg några timmar. Men problemet är att de vet ju inte om den här går på eller inte i och med att det är envägskommunikation med sån här 433 MHz-brytare. Så därför så har vi skaffat den här ljusbilen som Alva pratade om. Som en indikation att nu är faktiskt motorvärmaren på. Och när man trycker av så slocknar den, då vet man att den faktiskt har slagit av. Så ska vi kika på, det är ju väldigt ointressant. Ska vi kika på ljusbilen då, Alva? Ja. Det är kul. Det här är bara en grendosa så att vi får... Vi kommer att sätta in pluggen i motorvärmaren, sen grendosa så vi får fler uttag och sen kommer vi ha motorvärmarkabel och ljusbil. Ja. Mm. Så du kom fram här och vi... Ja, kom fram här. Den är så stor. Där ser jag den ut. Den här kommer att synas från balkongen ganska bra, tror jag. Så här och den är dock för utomhusbruk. Ja. Nu har vi packat upp den och så här... Ser den ut när den lyser? Fjärrströmbrytare. Ja, bra också, grej med fjärrströmbrytare, eller hur? Ja. Eller hur? Och så ska ni få se hur den ser ut när den slås av. Mm. Boom. Alltså, den här kommer man ju se från fönstret här. Så man kommer ju se om den här bollen inte. Så kommer det bli ganska kul grej. Tanken från början var att... stoppa in en lampa i bilen, för det finns ju normalt sett ett vanligt uttag i bilen, alltså som funkar när man har stoppat i motorvärmaren. Men i nya bilar så är det tydligen inte längre ett sånt vanligt 230 volts uttag, utan en sån konstig, märklig Kalix sladd. Så det är lite för krångligt, så därför gör vi så här, utsidan av bilen sätter vi en ljusbil. Du kan väl gå och filma farmor och farfars parkering och så att du förstår hur det liksom ser ut. Så där ser parkeringen ut. Och den röda bilen där borta brukar vara farmor och farfars. Vi går ut och monterar in det här. Ja. Japp.
Nu är det jag som är kameramannen. Nej, det är jag som ska vara kameran. Här är vi nu då. Motorvärmarstolpen. Helt gammal, helt osmart. Men vi har pluggat in den här fjärrströmbrytaren. Den ska vi låta sitta kvar. Men vi vill ha en grenuttaget som det ska sitta här i. Så vi börjar med att montera fast det då. Grenuttag. Och sen så monterar vi fast den här bara. Så. Bra. Mm. Med lite buntband. Så. Så. Där ja. Klart. Och så tar vi den fina bilen. Så vi ställer den här. Det är perfekt. Liten plats för ljusbilen. Kopplar in den här stött här. Så, då kan du prova att slå på min cykel. Då är det ny, det är sista knappen, det är fjärde knappen som vi har motorvärmen på. Där, yep. Där. Nästa, där. Ja. Woo! Och så kan du checka. Ja, nu är allting på plats som vi hade tänkt. Ljusbilen. Och sen så pluggar man ju bara in sin motorvärmarkabel i ett av de andra uttagen. Pluggar in det i bilen. Och sen kommer man att se från balkongen om man har lyckats slå på fjärrströmbrytaren eller inte. Man får en indikation. Vi går upp i lägenheten och provar att slå på så om man ser den här fina bilen. Ja. Bra. Vi provar då. Testa tänd. Ja, man ser ju kanske inte att det är en bil här bortifrån, men man Nej. Ser i alla fall en lampa som tänds. Det här var allt för idag. Och då har vi ju visat hur man monterar in bilen. Vi har inte satt i en motorvärmarkabel. Men bilen funkade och det var jättebra och jättekul att montera ihop den. Japp, hej! Hej då!